Dag 200 att fråga om ett mobilskydd. Det här var nytt och jag diggar det. Det är nog många som inte visste det, men innan vi sålde Capsize sålde vi skärmskydd till iPhone. Dock var det här typ 3 månader sedan. Den här personen har alltså följt oss från början. Och bara för det vill jag faktiskt ge den här personen ett gratis skärmskydd. Men inte bara det, för varje 500 likes när videon får den här personen ett gratis skärmskydd. Så när videon skulle få 5000 likes får den här personen 10 stycken skärmskydd. Men ni kan ta det lite lugnt, jag vet inte hur många skärmskydd jag kan ge iväg. Följ inte vår Instagram, vi har inte en giveaway just nu.